Hej och välkomna till del 13 av min lilla serie med min utmaning där jag ska försöka skaffa 100 bebisar i aktuellt hushåll. Det första aktuella hushållet var med Amanda Sundin. Hon fick 8 barn. De har därefter gett henne en del barnbarn. Men det enda aktiva hushållet är med Julia Sundin som har 3 barn. Det är lilla Messias, Jesus och Faith. Och en fjärde på G. Pico, systern där, hon har 2 barn, Natalia och Erik. Minea har lilla Pepino. Louise har Kennedy. Och vi måste hälsa på de här för vi har inte träffat de här bebisarna. Och sen Anton Sundin som är gift med Linda har Monica och nu lilla Crystal. Och Crystal har blivit ett barn sen jag tittade sist. Och henne har vi inte pratat med, så det borde vi åka och göra. Och i det här avsnittet så var planen, och är väl fortfarande, att vi ska ha ett litet födelsedagskalas för Faith som blir en stor flicka idag. Men det är mitt i natten, så det är kanske olämpligt att göra det precis nu. Så vi gör som så att pojkarna får minsann sova vidare en liten stund först. Kissa, gå och lägg dig. Så får vi se på morgonen om vi kan anordna ett litet kalas. Hej igen! Nu blev det morgon och jag glömde bort att det är mitt i veckan, så det är klart att pojkarna ska gå till skolan. Och nu har jag lyckats pilla till så att det där hacket fungerar. Så vi tänker, jag tänker faktiskt jojna här. Här är vi nu i skolan med Messias. Jesus fick inte följa med eftersom Messias gick först. Och då har vi fått ett litet uppdrag här. Vi ska måla någonting. Då får han måla lite former här inne. Det här är en tomt som jag tankade ner från galleriet genom att söka på Elementary Schools. Den ser ut så här på den här bilden som man ser i galleriet. Kommer inte ihåg vad den heter dock. Sorry. Så här får jag alltså följa Messias under hans skoldag. Jag hoppas de serverar lunch för han är hungrig. Är det lunch snart? Okej, det kanske dröjer en stund. Det verkar finnas en kyl man kan gå till. Han får gå dit och ta ett mellis när han är färdig med det här. Jaha ja. Och sen så ska man tydligen på musiklektion efter det. Och här finns det andra barn. Alltså Messias, han är lite så badass. Han kommer inte göra exakt som fröknarna säger. Det här är våran kusin Erik, va? Ja. Och det här är Marine Lilja. Henne känner vi inte. Teach. Varför kan han massa saker? Varför kan han lära ut saker? Konstigt. Men Maureen undrar om det är framtida babe som han vill limma på. Tror Maureen Lilja. Undrar om hon har någonstans att bo då. Vi såg ju igår att Hanna Lilja är hemlös. Här finns det minsann lite lärare också. Vem är du? Tjena tjejen. Vad heter du? Carol Nyström. Vi skiter i lärarna, eller hur? Oh, computer lab. Här är kusin Natalia och Augustin Munch. Sorry. Och här är Conny Villarell. Jag trodde det var Corey först, men det var Conny. Jag trodde det var Corey markövertag. Jag vill att han ska känna så många som möjligt. Jag tycker att de lär känna folk för långsamt i vanliga skolan. Jag har inte hittat någon fiol. Aha, här. Fiol heter det. Ja, men han är liksom inte intresserad av det nu. Ät. Alltså, det är inte lätt att komma ihåg att käka när man måste prata med människor. Carol här verkar ganska cool, tycker jag. Talking about toys.
vill att han ska lära känna henne lite. Vi tar make friends på Jesus så kanske han får någon kompis. Kanske. Get to know. Han ser ut som en ganska intressant person, tycker jag. Okej, han får gå och spela lite practice. Det vore ju bättre om alla andra gjorde samma sak, men man kan inte få allt här i världen. Natalia ska tydligen också ha musiklektion. Eller? Ja, det där låter ju alltid för jävligt. Men, whatever. Så där, sluta upp med det oväsendet nu. Practice typing. Är han redan här? Nej. Vad bra, alla barnen ser likadana ut. Practice typing. Alltså du får ju vänta tills han har ställt sig upp. Du kan ju inte bara sätta dig ovanpå den andra killen. Ja, eller så kan man ju göra det. Unless Messiah happens to be enjoying his school day, in which case, sorry. This notification is merely a formality. Either way, the school day will end in an hour, whether you like it or not. Well, you have the option to extend the school day once. Men det tänker vi inte göra, utan vi vill skynda oss hem och ha en liten födelsedagsfest för lilla syster Faith. Hon kan ju sitta där och öva. Hon kanske håller på att bli en stor författare, precis som sin mor. Och nu vill han gå och experimentera. Det kan man göra här. Experiment. Ja, vi gör väl så mycket vi hinner. Alltså jag kan liksom inte hjälpa att jag försöker göra de här uppmaningarna. Även fast det är liksom out of character för den här snubben, han borde egentligen skolka. Men. Let's do this. Socialize. Han tjänade inga pengar i skolan, konstigt. Messiah has been working hard and he is now a grade school B student. Great job! Så imorgon så ska vi försöka se till att vi följer med Jesus istället, tänker jag. Nu är alla hyfsat glada och det vi ska göra då är att anordna ett party. Plan a social event. Man kan ju inte ta Faith. Men det var ju tråkigt. Dinner party då. Ja, men så där. Louise får agera catering personal. Så ska vi se om det inte blir en liten födelsedagsfest of sorts. Här. Nej, vet du vad vi gör? Vi är inte här. Vi är... Oj. Hur ska jag hitta dit då? Nej. Här! Lilla huset i skogen. Dit åker vi. Mitt i ingenstans! Åh, alltså titta. De är ju för söta. Men det här var ju jättekorkat. Faith has been sent to daycare. Okej. Ja. Wow. You have gotten big. Hermione kommer snart få en bebis. Men okej, då får väl... Vi får väl ha en liten fest där vi firar att Faith snart ska bli stor. Och sen så... Och sen när vi kommer hem igen så får hon bli stor. Gud, så irriterande. Här är Darla. Hon har vi liksom inte pratat med på ett tag. Host socialize with guests. Make a group meal. Det får ju Louise göra.
Have Sims dance at the same time. Ja, det blir ju svårt när det inte finns någon stereo jag kan se. Vi kan sköta om deras trädgård som en bra värd gör. Monica har blivit stor. Hon är en ungdom. Ja, vad är det? Ja, kolla. Var försiktig med den där, den kan gå av. Är det bara jag eller har Anton blivit lite bättre på det här ändå? Ja, nu slutan. Snygg klädsel, Julia. Wow. Alltså, varje gång jag ser henne, jag glömmer bort att hon ser inte... Alltså, nej, hon ser inte klok ut. Det tycker jag faktiskt inte. Alla är väl vackra på sitt sätt. Och Darla har en väldigt eget sätt att vara det på. Tänker hon gå in här och göra någonting vettigt? Var är ens Louise? Vår lilla caterer. Hallå, var är hon? Hon bara, det är inte så viktigt att dyka upp. Här kommer lite festfolk. Att inte vara hemma var ju verkligen inte speciellt smart. Men ja, vad gör man? Woho, hej Magnus. Kissy kiss. Jag bjöd in både Magnus och Elfias. Jag tycker att det är på tiden att han får reda på att det är Magnus jag vill vara med i slutändan. Och ingen, inte honom. Så kan han sluta hoppas. Han kommer väl bli ledsen kanske. Nu ser jag ingenting för han är där inne. Naja. Wow, Julia, you are rocking it. Alltså, det här har varit verkligen... Hon var så snygg i den här sminket jag satte på. Vad gör pojkarna? Är det kul eller? Du vill spela med någon i alla fall. Spela med Monica, hon är rolig. Det går ju inte så bra det här. Men hon, ja, hon lyckas socialisera i alla fall. Tell jokes. I can do that. Knock knock joke som vanligt i framtiden. Oj, vilka coola byxor du har på dig, Uri. Oj. Så där, nu är jag tillbaka. Ja, på sporta. Nu ska vi se, här är vi. Rumpa, där var rumpa, ja. Jag vill titta igen. Ja, det här dinnerpartiet blev väl inte så jättefantastiskt bra, men nu äter de i alla fall ihop. Hej pappa! Han verkar ju liksom lite ledsen. Kan jag få nya leksaker? Beg for new toys. Vad är du? De sitter och äter på sängen för... Även fast man köpte ett bord här så räcker det inte. Han är ledsen. Undrar varför han är ledsen. Kanske för att Julia socialiserar med andra snubbar. Man vet inte. Hörrni, ni hade följt med insekter redan. Oj, hjälp. Är det spisen som är sönder här? Ja, varför inte? Ja, det får någon annan fixa. Vi letar ägg så länge. Jag är på god väg. Jag tror att jag bara behöver hitta typ 2 ägg till kanske. Så jag har hittat alla. Men jag har inte en enda växtfrukt ännu. Så det går ju lite sådär. Här kan vi plocka de här också. Just.
fucking oj. Ja, och sen kan Julia skulle nog må bra av att äta också med allihopa. Håll till mig. Mer ägg. Så vad fick hon? Vad fick hon? Oh, jag tror faktiskt det här är ett nytt ägg. Jag känner inte igen det. Det här har vi redan och det där har vi redan. Och det där har vi redan också. Men det där är nytt. Vi har hittat ett ovanligt ägg som glimmar. Jag tror det finns två stycken som skiner. Vem är det? Vad är det här? Linda Sundin, det här är Pekkas fru. Jag visste inte att hon var gravid, men nu tänker hon gå härifrån. Hopp, hej då. Men det var kul att få reda på det. Hej Magnus. Jaha, oj. Julia har blivit sjuk också. Alltså, när jag har dinner parties så blir det verkligen röj. Som i kaos. I handen. Jaja. Vad är du? Crystal! Åh, de känner inte varandra än. Det var därför jag åkte hit, för jag vill träffa henne. Jag vill se hur hon ser ut. Oj, men blunda inte när jag ska titta på dig. Vi ska ta en bild och då måste jag alltid ta upp alla. Men vad fasen. Tjena! Oh, så att. Så. Men prata med henne då. Jesus, var är du? Alltså, det finns precis platser, men alla står i köket. Hon ser inte så glad ut. Hon bara, alltså, mina dinnerpartys, det blir inget vidare när jag gör det. Du ska skaffa lite medicin då. Hur gör man? Ah, någonstans här. Så ska man kunna köpa medicin. Inte vet jag. Varför lyser det där uppe för? Vänta. Ja, tydligen var det ingenting. Nu ska vi se. Hej Magnus. Du vet att det är det jag vill vara med. Vad gjorde de nu då? Jag har varit glad för vi är färdiga med partiet. Nej. Just det, de hade tänkt. Hon är ändå gravid så det kan inte bli fel pappa liksom. Tänkte jag. Hon kan få ha lite mysigt. Titta, här har vi en liten bild på Amanda när hon fortfarande levde. Så där såg hon ut. Lite pixligt, men ja, hon hade turkos hår, stora ögon och ja, gjorde upphov till hela den här lyckliga familjen som bodde här. Här har vi en liten leaf. Den har vi hemma. Sen tror jag att alltså, vi blir tvungna att gå hem. Eller tvungna. Vi ska gå hem nu. Kalaset är slut. Då går man hem. Jag ska bara se vad hon har för relation till den här snubben nu. De är fortfarande loverboys. Ja. Loverboys. Loverpersons. Så, det vi gör nu. Age up. Sådär, sen får hon gå och lägga sig. Oj, vi fick en släkting också precis samtidigt. Titta här. Jag såg henne här först. Faith har svart hår. Vem födde? Vi kan göra så här. Ny bebis. Här är ny bebis. Ario. Han har två halv syskon här också. Ja, det är inte så mycket att säga om det, men det är Hermione's lilla bebis i alla fall. Så att om jag räknade alla de här, då skulle det gå lite fortare innan liksom startsimmen hade 100 ättlingar. Men vi räknar ju bara så här, 8, 9, 10, 11. Och en 12:e på väg.
Här kom Faith. Ja, just det. Nu kan jag visa. Då surfar man till random.org så här. Och så kollar man. Hur många finns det av? 4 liksom. Då trycker man. Man vill ha minst. Eller liksom. Någonstans från 1 till 4. Nu kan det bli 1, 2, 3 eller 4. Och så genererar man. 3 blev det. Känns som det alltid blir 3. Men nu. Ja. Ibland har det blivit andra. Så jag ska göra samma sak med den här. Men det behöver inte ni till. Ja, ibland har jag lite otur. Faith vill ha många vänner. Men hon är också elak. Så hon gillar att retas. Vad står det? These sims become happy when being mean or mischievous to other sims and become confident after winning a fight. Så Faith är en liten speciell flicka, kan jag tycka. Som behöver en säng. Men först får hon ändra utseende. Ooh. She's like Asian. Ska hon ha det där håret? Det som är bra med svarthåriga är att man alltid får rätt nyans nästan. I like this one. Det kändes som att hon verkligen... Alltså, ja, ja. Nej, absolut inte. Den kanske. Det tror jag på. Så där, nu har hon fått 2 stycken stilar. 2 stycken vardagsstilar. Jag fixar de andra också, men de får ni se sen. Hon kan se ut så här. Med håret i en fläta. Eller så kan hon... Ja, vi säger att det är lockigt, det är därför det ser kortare ut. Det är så svårt att matcha hårlängder, tycker jag. Men så, nu är det klart. Och som ni ser så blev det ganska sent nu. Så att vi tar och avslutar den här delen. Jag ska bara visa. Medan ungarna sov förra natten så byggde sig Julia ett litet kontor här. Och började skriva på en ny bok. Men vi får se om hon har tid att skriva färdigt den. Vi kommer även vara tvungna att bygga litet... Alltså jag vet att Julia är galen, men det känns nu som att barnen behöver... Pojkarna vill nog dela rum och lilla Faith vill ha ett eget rum, tror jag. Så att vi får se vad pengarna räcker till och så ses vi nästa gång. Ha det så bra, hej då!